Stefan Sandahl och håller greppet Jönköping klockan före Kent Mattisson. Vimmerbykillen, eller gubben rättare sagt, håller andra platsen. Jag ser på tredje då, vem som ligger där i omgången. Fjärde har vi 908. Mika Nilsson Tommelilla på femte 948. Hur var händer det från Jönköping? Vad händer där då? 920 åker av Åman, problemet är mitt. Kent Mattisson Vimmerby, tvåa Ingmar Svensson Hästleda, trea